drömprins. Följ Fridas jakt på kärleken i Bachelorette. Premiär 27 mars på TV3. Välkommen till Pluras kök. Skål. Välkommen. Vi ska äta såna här rackar. Går de ner här? Jag rör sig. Det är så hemskt. Vad gör jag med det? Mat, kärlek, vin och sång. Nu ser man huvudet. Och de här tipsen får ni bara på den här kanalen. Pluras kök, premiär 22 mars på TV3. Varje år råkar tusentals svenskar ut för svåra olyckor utomlands. I samma stund börjar uppdraget att föra dem hem. Följ SOS International, premiär 16 mars på TV3. Film klockan 9. Två kompisar gifter sig, men försöket att hålla det hemligt blir såklart inte så enkelt. Men innan det ser vi The Mentalist, och närmast får du bulla upp med extra semlor till dubbla 2,5 män.